Välkomna till TV4-nyheterna som sänder med anledning av att de svenska VM-hjältarna i skidskytte har landat i Sverige igen. Efter en stark avslutning blev det ett minst sagt framgångsrikt mästerskap som slutade med hela 11 medaljer. 3 guld, 3 silver och 5 brons, ett nytt mästerskapsrekord som slår det gamla på 6 medaljer från 2021 i Slovenien med längder. Hanna Öberg tog ju 2 av de gulden och Sebastian Samuelsson 1. Och nu ska vi ta oss till Östersund där vi har Marcus Noterius på plats med fotograf Fredrik Jämthag. Marcus, är det någon guldstämning på plats? Det är det verkligen, och de höll knappt på att ta sig av flyget här för de har så mycket medaljer så det varit så tungt på planet. De har precis klivit av nu, guldhjältarna. Nu står Hanna Öberg bakom mig och gör intervju. Jag ska alldeles strax få prata med henne, och Sebastian har vi också en bit bort här. Vi ska kolla lite grann här också. Här har de ju fått tårta där det står grattis till ett fantastiskt VM. En som har provsmakat där, det är ju skyttetränaren Sean. Hur smakar tårtan? Ja, väldigt bra. Men det är inte den första, kan jag säga. Så att vi har... Det är inte det? Nej. Det blir hårdträning imorgon eller? Ja, imorgon och i övermorgon och hela veckan. Hur känns det här då, framgången? Ja, men det känns galet. Det är svårt att fatta riktigt liksom. Det kommer att krävas några dagar till för att verkligen fatta vad som har hänt. Det är en magisk känsla. Och hur mycket är det? Det är ju en teamkänsla, det är ett lagarbete. Men skyttet då, som du är lite ansvarig för, då, hur nöjd är du med skyttet? Hur stor del av det framgången? Ja, det är jag och min kollega Hagström, så vi är båda två bakom det här gänget i skytte. Men det är klart vi är jättenöjda. Det har varit stabilt skytte hela VM. Härligt. Vi ska kolla, nu har vi Hanna här tror jag, som är lite sugen på tårta kanske. Ja. Ja, och fått blommor. Men välkommen hem. Tack så mycket. Liksom, med ett dygns liksom, betänketid eller vad man säger, hur känns det här nu då? Nej, men just nu är jag ganska trött, men annars så känns det väldigt, väldigt bra. Det har varit en helt fantastisk upplevelse, det här mästerskapet. Men du orkar med en liten intervju till i alla fall? Ja då, det ska gå bra. Men du, visa upp då vad du har runt halsen här, kan vi inte få se? Berätta, vad är det vi ser för något? Ja, det är ju 4 medaljer. Jag har 2 guld, 1 silver och 1 brons, så det är en ganska fin kollektion tycker jag. Det måste du vara ganska nöjd med? Jag är väldigt nöjd. Vad hade du för förhoppningar, förväntningar innan VM då? Trodde du att det skulle gå så här bra? Nej, kanske inte så här bra. Det hade nog varit svårt att tänka på förhand. Men jag hade väl såklart förhoppningar om att jag inte skulle åka hem tomhänt. Så är det väl. Men jag vet att ett mästerskap är... Ja, det kan gå lite hur som helst. Och den här gången så hade jag verkligen... Jag kom in i ett väldigt fint flyt och jag har varit i oerhört bra form. Och jag tycker verkligen att jag har lyckats utnyttja det och få ut nästan till det maximalt vad som hade kunnat gå. Ja, för säsongen annars har varit lite upp och ner för dig va? Ja, jo, men så har det ju varit, absolut. Och, jag vet att sådana framgångar verkligen inte kommer ut av sig självt. Så det betyder mycket, och jag tror att just det där att det inte har gått helt spikrakt, det gör att jag har kunnat njuta av de här framgångarna ännu mer. Men jag hörde någonstans igår att du, Hanna Öberg, hon är en riktig mästerskapsåkare. Hon tar fram det där sista just på mästerskapen, stämmer det? Ja, jag tycker väl att det stämde den här gången i alla fall. Men är det så att du kan kramma fram lite extra just när det är stora mästerskap? Jag tycker ju alltid om när det gäller lite extra, och det är en extra liksom krydda så att ja, skulle jag säga. Jag förmodar att det är något av gulden du är mest glad över, vilket? Men det är jättesvårt att värdera och liksom jämföra så, utan det är ju, jag tycker verkligen att alla medaljer har sin egen historia och sin egen betydelse, men det är klart att guldmedaljer och att bli världsmästare är någonting lite extra, så är det. Har du hunnit fira någonting? Ja, men vi har ätit en del tårta nere i Tyskland, så är det. Men du, och vad betyder det här nu då för dig som skidskytt och för fortsättningen? Nej, men det är klart det betyder jättemycket. Och nu ska jag bara fortsätta njuta av den här säsongen. Och jag ser också väldigt mycket fram emot att om någon vecka här återvända till Östersund och ha världscup på hemmaplan. Jag tror det kommer bli en fantastisk upplevelse. Kommer du orka ladda om för det? Ja, jag ska göra allt jag kan för att göra det. Sen måste jag fråga till slut bara. Igår på det här loppet som du vann, du var ju liksom jagad där ute på slutet, bara några sekunder bakom, det kommer någon som hungriga vargar liksom. Vad tänkte du?
Men det är ju verkligen skräckblandad förtjusning. Det är ju en fantastisk upplevelse att få åka ett sista varv på ett VM i ledning. Samtidigt som jag såklart kände mig jagad. Och det är ju... Ja, det är sved i låren, det kan jag säga. Men det är ju desto härligare då när man klarar det och är först över mållinjen. Stort, stort grattis. Tack så mycket. Ska vi se, här har vi Sebastian. Tjenare Sebastian. Och jag säger samma sak till dig. Alltså, vilken underhållning ni har bjudit. Ja, men tack. Jag hoppas grattis. Ja, tack. Jag hoppas det var kul att följa oss. Mm. Ja, jag måste ju fråga, med en dags distans nu då, har du hunnit landa det här? Ja, men det är svårsmält på något sätt. Otroligt häftiga upplevelser som jag har fått vara med om såklart. Och hela mästerskapet har varit otroligt bra. Men det är klart att igår var kronan på verket på något sätt för min del. Så att, väldigt, väldigt stolt med det jag presterade då. Världsmästare. Ja, det låter ju väldigt bra. Jag är såklart väldigt, väldigt stolt. Jag såg ditt Instagram-konto. Då skrev du bara världsmästare. Ja, den har man ju längtat att få lägga upp den bilden. Så att, det var ju perfekt. Men du, jag måste fråga dig också. Den här norrmannen vid namn Johannes Thingnes Bø har ju varit beskriven som att han ska vara oslagbar. Men... Ja, men jag har ju sagt hela säsongen, ingen har trott mig, men jag har sagt ändå att det kommer en dag då vi slår honom. Och det känns ju ändå som att jag fick rätt. Och du prickade in det på det här loppet. Vad var det som gjorde att du vann det här loppet? Men jag tror verkligen att jag, ja, det var den perfekta dagen för mig. Jag fick liksom till allting, fokuserade bara på mig själv. Försökte verkligen bara göra ett så bra lopp jag kunde och kämpa för varje skott och lyckas skjuta fullt och hade en bra dag i spåret också och då får jag till det här perfekta loppet. Jag har nog sagt att det är det bästa loppet i min karriär så här långt. Mm. Det är så alltså ditt bästa lopp? Ja, men det skulle jag nog säga. Jag får skjuta fullt, det har jag bara gjort en gång tidigare. Det var på en jackstart på VM i Pockelucka då jag tog silver, men det här var massstart, fyra liksom skjuta fullt och det är klart att på sista skjutet där så vet jag ju verkligen vad det gäller och få skjuta fullt i det läget är jag väldigt stolt över. Vad betyder den här avslutningen? Det var ju lite, har varit lite upp och ner under mästerskapet sådär, och få göra den här tipptoppavslutningen, vad betyder det? Nej, men jättemycket. Det, alltså, att vinna VM-guld är ju någonting som man bara kan drömma om innan och jag hoppades att jag någon dag skulle få göra det. Jag trodde kanske inte att det skulle vara just igår, men att jag lyckas med det är jag väldigt glad över. Vad betyder det för din fortsatta satsning? Jag tänker på att det kanske betyder lite klirr i din egen kassa också. Jo, det är klart att det betyder mycket. Sen så har jag ju haft en hel del framgångar tidigare också så att det påverkar inte så där. Jag har en trygg bas att stå på oavsett. Men det är klart att det är väldigt kul att vara med och vinna VM-guld och jag hoppas att jag ska kunna göra det någon mer gång. Du har ju ett eget också rullband som du tränar på som jag har fått äran att testa. Det blir något nytt rullband nu eller? Ja, men jag klarar mig rätt bra på det jag har. Än så länge så har jag aldrig slagit det utan det är alltid rullbandet som vinner. Så att jag får ge dig en sommar och höst till får vi se. Sista frågan är, du måste ju fira det här på något sätt. Jag förstår att det har varit fullt upp nu. Hur kommer du fira det här? Ja, men det ska bli jätteskönt att bara få komma hem och landa lite nu. Och inte tänka så mycket skidskytte eller bry sig om vad det är för väder eller vad man ska träna eller någonting. Utan bara ta det lugnt så länge jag kan och göra det som jag känner för i stunden. Det blir mitt sätt att fira på. Och när gör du nästa träningspass? På torsdag om jag är sugen. Ja. Så det blir några dagar i alla fall? Ja, det blir några dagar. Mm. Grattis! Tack! Ja, Sebastian Samuelsson där alltså om framgångarna under VM här och tidigare hade vi då. Ja, precis. Här har vi Martin Ponsaloma. Tjena Martin. Tjena. Välkommen hem. Stort tack. Hur nöjd är du med mästerskap? Ja, men jag är riktigt nöjd faktiskt. Det är inte lätt att ta medaljer och komma hem med två så det är jag otroligt nöjd med. Men, och igår också. Guld för Sebastian och silver för dig. Ja, men det var en helt fantastisk dag. Det var väl rätt person att bli slagen av. Och lite extra skönt att få slå Johannes Thingnes Bø där på spurtvarvet. Det var otroligt häftigt. Men du hade gärna tagit guldet? Ja, absolut. Men det var väl en individuell medalj jag siktade mot när jag gick ut på spurtvarvet. Sen hade Sebastian lite bättre ben, så då var jag nöjd på. Men som du är inne på, den här omöjliga norrmannen som alla har pratat om... Han, både du och Sebastian kommer före honom. Vad betyder det? Men det betyder mycket. Jag tror han hade en lite sämre dag. Så jag hoppas att formen börjar gå lite dalande. Så vi har chans på hans sista helgen också. Ja, du tänker på framöver här. Ja, ni vet hur man slår honom. Ja, vi hoppas det. Vi verkar ju ha väldigt god åkform och skjutform. Så ja, det lovar gott.
Och vidare nu den här säsongen nu då, det är världscupen hemma i Östersund bland annat. Hur ser du på fortsättningen? Nej, men det ska bli väldigt spännande. Kör lugnt några dagar, kommer igång med träningen, sen blir det checken och sen ja, det blir en lite höjdpunkt med Östersund efter det då. Så det ska bli otroligt häftigt. Och för din egen fortsättning, vad betyder de här framgångarna? Nej, men det betyder otroligt mycket. Tredje mästerskapet i rad, jag tar medalj, så det, ja, jag börjar komma upp där på en stabil nivå, så det betyder otroligt mycket. Men just, du har ju silver och brons här och Hanna har tagit massa guld, du kommer inte reta dig nu då för det? Nej, det tror jag inte, utan det är bara kul. Härligt, grattis! Stort tack! Ja, nu ska de få äta ännu mer tårta här helt enkelt. Både Hanna Jöberg och Martin Ponsoloma och Sebastian här också, Samuelsson, ska få gå äta tårta här. De hade ju ätit en hel del tårta, berättar de om här. Och det är de ju värda helt enkelt. Fantastiskt nöjda var de ju här om vi sammanfattar. Och trodde ändå att de kunde ladda om nu då för världscupen i skidskytte som är här i Östersund om några veckor. Men jag tycker att vi låter dem njuta av den här historiska framgången här på VM. Alltså med 11 medaljer sammanlagt för svenska laget och ett gäng guld här. De får fira med tårta här helt enkelt nu.